Jag har lyft ett par viktiga etiska aspekter kring fosterdiagnostik. Fosterdiagnostik är ju ett svårt ämne och det finns många olika etiska aspekter. Det jag har pratat om är autonomi, som ju då är självbestämmande, och informerat val. Vikten av att man fattar beslut om man vill göra fosterdiagnostik eller inte på goda grunder. Alltså att man har goda kunskaper och att man då är medveten om sin inställning till det. Det finns ju egentligen många utmaningar, och för föräldrarna så är det att det finns ju vissa metoder som står till bud som man skulle kunna välja om man är medveten om dem, och också välja bort, för att det gäller att man vet vad de här alla metoderna kan visa. Det sker ju en väldigt snabb utveckling inom området, och det som har kommit de senaste 10 åren är ju mycket det här med att man gör sannolikhetsbedömningar för att fostret ska ha någon till exempel kromosomavvikelse. Och en sannolikhetsbedömning är inte en diagnos, utan det är en siffra man får som man ska ta ställning till. Och sen, för att man ska kunna få en diagnos till exempel på en kromosomavvikelse, så måste man gå vidare och göra de så kallade invasiva proven. Och då måste man ställa riskerna med dem, som är missfallsrisk på cirka 0,5%. Den risken måste man då ställa emot sannolikheten för att just det foster man väntar har någon kromosomavvikelse. Och det här är då, för att gå tillbaka till din fråga, så är det här en utmaning för föräldrarna, för det här är en information som är i många steg och inte helt lätt att förstå. Och för barnmorskorna är ju det också förstås en utmaning, att informera om att de här sakerna finns till de som vill ha den informationen. Och samtidigt så är det en balansgång, eftersom det här är en graviditet, är oftast ett glädjebesked. Det väntade barnet är oftast önskat. Och då såklart att det är ganska känsliga saker att gå in och informera just om det här med avvikelser, och att det finns olika metoder för att hitta de här avvikelserna. Plus att det är ju så att de flesta barn föds friska. Så att för de flesta är det ju inte så att det här kommer att bli något problem. Utan skulle alla barn födas, så är ju de allra flesta friska. Och det måste man ju ta med i beräkningarna när man gör de här. När man tar de här svåra besluten, man ska fatta olika beslut om vidare undersökningar som kanske kan leda till missfall och sådana saker.